Välkommen! Linda Norman heter jag. Jag jobbar på WeIn Sports som mental tränare. Jag tänkte att vi skulle prata några minuter om närvaro och icke-strävan. Idag är vi ständigt på väg till nästa grej, nästa ställe, nästa upplevelse. Vi är lite fast i våra planer framåt. Och planer är bra. Det är när det blir en obalans om att vi är mer i våra planer och strävan framåt än närvarande i nuet. När vi inte är närvarande, då missar vi det här med kroppsspråket till exempel i ett samtal. Eller det faktiska innehållet och delar i ett samtal. Eller delar i en upplevelse överlag. Vi är mer närvarande i det som inte har skett än. Vi kanske sitter och tänker på det vi ska göra sen, efter det här, nästa stund. Sen, nästa vecka eller ikväll. Om vi är mer närvarande i det, ja då missar vi ju det som sker just nu. Om vi tänker efter, det enda vi har, det är nuet. Det jag sa från början av den här filmen, den tiden har redan gått. Och det som händer sen, senare ikväll, eller om det som jag säger om några minuter, det har inte hänt än. Så det enda vi har, det är nuet. Och ett nytt nu. Och ett nytt nu. Tänk vad varje nu skulle kunna bli av hög kvalitet om du var fullständigt närvarande med alla dina sinnen. Om vi avsiktligt skulle träna på vår närvaro och att vara fullt ut närvarande i varje stund, då skulle du ha bättre tillgång till dina tankar, till din kunskap. Du skulle kunna vara mer fokuserad. Du skulle kunna bli mer vaksam över vad som händer i din kropp och vad det är som du känner. Du skulle också kunna bli mer medveten om dig själv. Du skulle kunna minnas mer om vad som hände i varje ögonblick eftersom du har varit fullständigt närvarande. Mera detaljer skulle du kunna komma ihåg. Du skulle också kunna påverka ditt lugn på ett helt annat sätt eftersom du har en förmåga att vara just mer medveten om vad som händer och sker i dig själv men också utanför dig själv. Och du kanske mer skulle lägga märke till hur andas jag just nu. Vi ska göra en liten övning. Sätt dig eller lägg dig till rätta. Slut gärna dina ögon. Och så tar du ett djupt andetag. Och så utgår du ifrån din egna kropp. Se till att kroppen kan vara så vilande som möjligt. Och så pröva att bara vara i din kropp just nu. Upptäcker du att tankarna svävar iväg framåt i tiden, så är det okej. Bara varsamt återgå tillbaka till nuet och tillbaka till dina inre sensationer och dina känslor i kroppen. Din andning. Pröva att stanna kvar här i nuet, i kroppen, i känslorna i några minuter. Och jag säger till när det är dags att komma tillbaka.
Bra, då kan du komma tillbaka till rummet, öppna dina ögon och bara konstatera hur du upplevde det där. Jag uppmuntrar dig till att kommande dagar, då och då, bara stanna upp, landa, ta ett andetag och så sätter du ord på vad det är du upplever med just dina sinnen. Det kan vara saker som du luktar, som du känner, som du smakar, eller vad du hör eller vad du ser. Utgå ifrån dina sinnen. Sätt ord på det du upplever. Bli mer närvarande. Lycka till!